Kära bröder och systrar, jag heter Fader Christian Salesian. I år blev jag ombedd av gråbröderna av katolsk horisont att skicka en hälsning till alla våra gudsvigda bröder och systrar i och med den internationella böndagen för alla gudsvigda. Idag har vi den 2 februari. I hela världen, hela katolska världen, är det kyndelsmässodagen. Kyndelsmässodagen, Herrens frambärande i templet. Även om vi i Sverige firar den högtiden och den festen på nästkommande söndag, så firar vi just idag, sedan Johannes Paulus den andres tid som påve, en dag då vi tänker på alla gudsvigda, då vi tackar vi som är gudsvigda för nya våra löften och tackar Gud för det, att han mitt i vår vanlighet, mitt i vår ofta ovärdighet, har utvalt oss till att vandra efter honom. Det gudsvigda livet har många olika uttryck. Det finns apostoliska ordnar, som den orden som jag tillhör, som grundades av Don Bosco, som vi firade för bara några dagar sedan, 31 januari. Han som av Gud, av den helige ande, fick karismat att vara fader och lärare för ungdomar och barn. Men det finns också många andra ärvördiga, kontemplativa ordnar. Det finns en sån mängd. Det finns också nya ordnar som bildas hela tiden, då den helige anden inspirerar människor att följa med Jesus närifrån. Att leva enligt de tre evangeliska buden, i de tre löfterna. Kyskhet, lydnad och fattigdom. Enhet med det karisma som var och en får personligen när han träder in i ett ordenssystem. Vi lever i svåra tider, i tider som kanske inte förstår de gudsvigda kallelserna. Och det ska inte för oss vara något som demotiverar oss, utan det ska vara en motivation för oss att leva ännu närmare Jesus och att i all vår enkelhet, också i vår svaghet, vara en vittnesbörd för dagens värld om att livet här på jorden inte är finalen, om att vi alla vandrar mot ett större, att vi alla döpta är kallade till att sprida Kristi rike på jorden, och vi gudsvigda gör det på ett särskilt sätt i enlighet med den kallelse som vi får av Kristus. Därför ber jag för alla oss idag, och jag önskar alla systrar och bröder i Sverige och i hela världen en välsignad fest. Må Herren vägleda oss alla, må Herren stärka oss alla, att vi förblir trogna den kallelse vi fått av honom och lever den med glädje.